Tjej och tjim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det fredag idag och vi ska prata om en sån här grej faktiskt. Kondom ska vi prata om. Vad är en kondom för något? Jo, det är något som man skyddar sig för att man inte ska få barn och man inte ska få sexuella sjukdomar. Typ som gonorré, klamydia, herpes, AIDS med flera. Jag kan inte alla heller. Och som ni vet så måste man vara 15 år för att ha sex. Annars är det olagligt i Sverige. Och har man det så det betyder det att man har sex med minderårig och det är inte bra. Så, men när ni är 15 år så är det fritt fram. Kondom som sagt. Vad kan man använda den till mer än att skydda sig? Jo, man kan leka med den. Så jag ska testa. Det kommer längre fram i min kanal. Om några veckor så kommer en challenge där jag ska göra. Där man tar en kondom och så en kompis han släpper ful med vatten över. Så ska den pappa. Men idag har jag ingen kompis här. Nej, inte ens hemliga molgan är här. Så vi ska prova att göra en annan sak. Vi ska se om jag kan trä på den på huvudet. Jag har kunnat det förr i tiden. Men jag vet inte om det går idag. Så vi provar. Vi provar väl. Jag kommer inte ihåg om man ska öppna upp hela eller hur man ska göra. Men vi kan se. Vad fan man gör. Vad fan man var det jobbet. Det ska gå, det vet jag. Men hur fan det är. Om man sätter in. Det här är fan mig svårt alltså. Jag minns inte vad fan det var man gjorde. Jag tror man ska ta ut hela allt. Fan vad kletig man blir. Och det kan ju vara lite pinsamt att köpa kondom och sånt. Det vet man ju själv om det lite. Men det är ingen fara. Det är bara att gå in. Apoteket tar ju och sen finns det ju olika ungdomsmottagningar. Jag tar till och med det gratis på olika ungdomsmottagningar. Kameran stannar. Vi gör ett nytt försök. Kondom nummer 2. Jag ska ändra taktik här nu. Jag ska dra upp hela. Jag fick för mig. Jag mindes lite hur man gjorde. Hoppas nu att kameran stannar. Jävla skit. Fattar inte varför. Om vi gör så här. Ska vi se. Vi drar ut hela. Yeah! Kom igen då. Kondomer är jävla konstiga grejer. Den har rakat upp sig. Ska vi se. Så om vi tar i den ena handen först. Så. Sen tar vi i den. Kolla, gick den fan mig sönder? Vad fan är det för jävla skitkondomer? Visserligen man är inte så grov. Men, det blir misslyckandet. Vad fan? Jag som ville ta den på huvudet. Helvete med. Jaja, ni får vänta till nästa klipp där. Nej, det går inte. Det är dålig kvalitet, sa jag. Köp inte RFSUs sådana. De är kassa. Det är inget att rekommendera. De håller inte om man ska leka med dem. Nej, men det kommer ett klipp om några veckor. Ett annat där jag får hjälp. Tokjocke behöver hjälp med sådana här grejer. När man ska leka med kondomen. Så det är ju attan. Det är tradigt att visa något som man inte lyckas med. Men så är det ibland. Ha en god helg. Så hörs vi av.